Bra. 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 Muskel. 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 Orm. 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 Simma. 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 Snabb. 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 Anteckningsbok. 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 Höger. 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 Växa. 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 Färsk. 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 Runda. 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 Bra. Bra. Muskel. Muskel. Orm. Orm. Simma. Simma. Snabb. Snabb. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Höger. Höger. Växa. Växa. Färsk. Färsk. Runda. Runda. Inbjudan. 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 Par. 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 Hund. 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 Låna. Låna. Låna.
Låna. Blomma. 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 Ägg. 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 Brorsan. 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 Döda. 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 Knä. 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 Kall. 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 Inbjudan. Inbjudan. Par. Par. Hund. Hund. Låna. Låna. Blomma. Blomma. Ägg. Ägg. Brorsan. Brorsan. Döda. Döda. Knä. Knä. Kall. Kall. Modig. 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 Runt. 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 Komma. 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 Kärlek. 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 Dryck. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Bro. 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 Mage. Mage.
Mage. Mage. Skriva. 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 Kust. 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 Mode. Mode. Runt. Runt. Komma. Komma. Kärlek. Kärlek. Dryck. Dryck. Ha på sig. Ha på sig. Bro. Bro. Mage. Mage. Skriva. Skriva. Kust. Kust. Jacka. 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 Våt. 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 Djur. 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 Lärare. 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 Fläsk. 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 Stol. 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 Jaga. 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 Fattig. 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 Resa. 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 Barberar. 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 Jacka. Jacka. Våt. Våt. Djur.
djur lärare lärare fläsk fläsk stol stol jaga jaga fattig fattig resa resa barberar barberar studie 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 ful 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig minne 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 enorm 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 färg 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 mor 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 efter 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 examen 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 studie studie ful ful skaffa sig skaffa sig minne minne enorm enorm färg färg mor mor efter efter examen examen
Avsluta. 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 Igen. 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 Äta. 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 Ben. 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 Beröm. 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 Rök. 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 Måltid. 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 Tala. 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 Svart. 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 Trädgård. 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 Avsluta. Avsluta. Igen. Igen. Äta. Äta. Ben. Ben. Beröm. Beröm. Rök. Rök. Måltid. Måltid. Tala. Tala. Svart. Svart. Trädgård. Trädgård. Hoppa. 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 Blå. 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 Ko. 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 Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Lögn. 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 Fotboll. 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 Svag. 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 Nu. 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 Vilja. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Hoppa. Hoppa. Blå. Blå. Gå. Gå. Hacka. Hacka. Lögn. Lögn. Fotboll. Fotboll. Svag. Svag. Nu. Nu. Vilja. Vilja. Ring upp. Ring upp. Skrivbord. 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 Törstig. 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 Förstå. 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 Tror. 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 Ensam. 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 Lära. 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 Ut. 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 Vänta. Vänta.
Vänta. Vänta. Promenad. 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 Mygga. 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 Skrivbord. Skrivbord. Törstig. Törstig. Förstå. Förstå. Tror. Tror. Ensam. Ensam. Lära. Lära. Ut. Ut. Vänta. Vänta. Promenad. Promenad. Mygga. Mygga. Frånvarande. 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 Stå. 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 Tidigt. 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 Skratt. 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 Anlända. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Skrika. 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 Potatis. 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 Leva. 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 Stark. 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 Frånvarande. Frånvarande. Stå. Stå. Tidigt.
Tidigt. Skratt. Skratt. Anlända. Anlända. Gifta sig. Gifta sig. Skrika. Skrika. Potatis. Potatis. Leva. Leva. Stark. Stark. Bakåt. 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 Skog. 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 Tjock. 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 Delfin. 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 Fråga. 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 Farfar. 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 Små. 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 Öra. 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 Lätt. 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 Peppar. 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 Bakåt. Bakåt. Skog. Skog. Tjock. Tjock. Delfin. Delfin. Fråga. Fråga. Farfar. Farfar. Små. Små. Öra. Öra. Lätt. Lätt. Peppar. Peppar.
Läsa. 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 Gaffel. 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 Passera. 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 Ris. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Blod. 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 Hjälte. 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 Kort. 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 Mjölk. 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 Groda. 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 Läsa. Läsa. Gaffel. Gaffel. Passera. Passera. Ris. Ris. Njut av. Njut av. Blod. Blod. Hjälte. Hjälte. Kort. Kort. Mjölk. Mjölk. Groda. Groda. Äta. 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 Skicka. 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 Mot. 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 Ner. Ner. Ner.
ner, tvärs över, tvärs över, tvärs över, tvärs över, springa, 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 ha, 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 cykel, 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 vän, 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 vild, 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 äta, äta, skicka, skicka, mot, mot, ner, ner, tvärs över, tvärs över, springa, springa, ha, ha, cykel, cykel, vän, vän, vild, vild, hål, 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 skära, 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 smörgås, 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 lära sig, lära sig, lära sig, lära sig, kläder, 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 stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, dyr, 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 baka, baka,
Baka. Baka. Gul. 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 Göra. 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 Hål. Hål. Skära. Skära. Smörgås. Smörgås. Lära sig. Lära sig. Kläder. Kläder. Stanna kvar. Stanna kvar. Dyr. Dyr. Baka. Baka. Gul. Gul. Göra. Göra. Växla. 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 Fot. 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 Sväng. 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 Närvarande. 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 Vegetabiliska. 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 Klocka. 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 Tärningar. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gråta. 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 Tå. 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 Växla. Växla. Fot. Fot. Sväng.
Sväng. Närvarande. Närvarande. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Klocka. Klocka. Tärningar. Tärningar. Kolla på. Kolla på. Gråta. Gråta. Tå. Tå. Prova. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Torr. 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 Get. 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 Mormor. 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 Dålig. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Öga. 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 Tand. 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 Kontanter. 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 Prova. Prova. Använda sig av. Använda sig av. Torr. Torr. Get. Get. Mormor. Mormor. Dålig. Dålig. Tycka om. Tycka om. Öga. Öga. Tand. Tand. Kontanter. Kontanter.
Rena. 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 Följ. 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 Mus. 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 Steg. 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 Sluta. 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 Prata. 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 Fisk. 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 Kvinna. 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 Ljuv. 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 Betala. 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 Rena. Rena. Följ. Följ. Mus. Mus. Steg. Steg. Sluta. Sluta. Prata. Prata. Fisk. Fisk. Kvinna. Kvinna. Ljuv. Ljuv. Betala. Betala. Behöver. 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 Jobb. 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 Klocka. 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 Bära. Bära. Bära.
Bära. Dal. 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 Sova. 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 Flyga. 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 Familj. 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 Sjuk. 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 Ansikte. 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 Behöver. Behöver. Jobb. Jobb. Plocka. Plocka. Bära. Bära. Dal. Dal. Sova. Sova. Flyga. Flyga. Familj. Familj. Sjuk. Sjuk. Ansikte. Ansikte. Gym. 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 Steka. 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 Hata. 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 Får. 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 Vatten. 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 Tallrik. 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 Suddgummi. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Vita. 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 Gråa. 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 Gym. Gym. Steka. Steka. Hata. Hata. Får. Får. Vatten. Vatten. Tallrik. Tallrik. Suddgummi. Suddgummi. Fylla. Fylla. Vita. Vita. Gråa. Gråa. Middag. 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 Brandman. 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 Hoppas. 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 Tvätta. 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 Resten. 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 Stolthet. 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 Förlåt. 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 Sköldpadda. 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 Fröken. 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 Hud. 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 Middag. Middag. Brandman. Brandman. Hoppas.
Hoppas. Tvätta. Tvätta. Resten. Resten. Stolthet. Stolthet. Förlåt. Förlåt. Sköldpadda. Sköldpadda. Fröken. Fröken. Hud. Hud. Levande. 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 Armbåge. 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 Volleyboll. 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 Bra. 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 Lektion. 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 Linjal. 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 Lim. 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 Hård. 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 Se. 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 Bild. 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 Levande. Levande. Armbåge. Armbåge. Volleyboll. Volleyboll. Bra. Bra. Lektion. Lektion. Linjal. Linjal. Lim. Lim. Hård. Hård. Se. Se. Bild. Bild.
Tillbaka. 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 Håll. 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 Elefant. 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 Ny. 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 Lejon. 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 Galen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Post. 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 Av. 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 Läsa. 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 Tillbaka. Tillbaka. Håll. Håll. Elefant. Elefant. Ny. Ny. Lejon. Lejon. Galen. Galen. Koka upp. Koka upp. Post. Post. Av. Av. Läsa. Läsa. Vakt. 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 Moster. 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 Schema. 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 Lila. Lila. Lila.
Lilla. Älskling. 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 Smutsig. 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 Billig. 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 Socker. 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 Hitta. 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 Näsa. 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 Vakt. Vakt. Moster. Moster. Schema. Schema. Lilla. Lilla. Älskling. Älskling. Smutsig. Smutsig. Billig. Billig. Socker. Socker. Hitta. Hitta. Näsa. Näsa. Dotter. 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 Kör. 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 Oroa. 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 Baseball. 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 Falla. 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 Björn. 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 Sälja. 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 Kropp. Kropp.
kropp, kropp, dröm, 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 bakom, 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 dotter, dotter, kör, kör, oroa, oroa, baseball, baseball, falla, falla, björn, björn, sälja, sälja, kropp, kropp, dröm, dröm, bakom, bakom, godis, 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 på, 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 räkna, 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 svår, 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 arm, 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 kyckling, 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 dörr, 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 hjälp, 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 sätta, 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 blåsigt, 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 godis, godis, på, på, räkna,
Räkna. Svår. Svår. Arm. Arm. Kyckling. Kyckling. Dörr. Dörr. Hjälp. Hjälp. Sätta. Sätta. Blåsigt. Blåsigt. Sur. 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 Fängelse. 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 Seger. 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 Glädje. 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 Nacke. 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 Grön. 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 Sylt. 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 Klassrum. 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 Dö. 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 Ge. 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 Sur. Sur. Fängelse. Fängelse. Seger. Seger. Glädje. Glädje. Nacke. Nacke. Grön. Grön. Sylt. Sylt. Klassrum. Klassrum. Dö. Dö. Ge. Ge.
skede, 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 sax, sax, sax. Sax. Samla. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Väder. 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 Hungrig. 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 Tacka. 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 Sjunga. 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 Nötkött. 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 Frukost. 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 Skede. Skede. Sax. Sax. Samla. Samla. Ha kvar. Ha kvar. Väder. Väder. Hungrig. Hungrig. Tacka. Tacka. Sjunga. Sjunga. Nötkött. Nötkött. Frukost. Frukost. Både. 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 Tumme. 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 Ringa. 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 Studerande. Studerande. Studerande.
Studerande. Köpa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Stövlar. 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 Tå. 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 Bröst. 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 Lång. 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 Både. Både. Tumme. Tumme. Ringa. Ringa. Studerande. Studerande. Köpa. Köpa. Ha sönder. Ha sönder. Stövlar. Stövlar. Tå. Tå. Bröst. Bröst. Lång. Lång. Träffa. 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 Tryck. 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 Sitta. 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 Ung. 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 Söt. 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 Säga. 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 Innan. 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 Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Fjäril. Rösta. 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 Arg. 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 Träffa. Träffa. Tryck. Tryck. Sitta. Sitta. Ung. Ung. Söt. Söt. Säga. Säga. Innan. Innan. Fjäril. Fjäril. Rösta. Rösta. Arg. Arg. Kanin. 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 Strumpor. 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 Väska. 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 Bära. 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 Klar. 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 Dansa. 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 Flytta. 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 Göra. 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 Myra. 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 Långsam. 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 Kanin. Kanin. Strumpor. Strumpor. Väska.
Väska. Bära. Bära. Klar. Klar. Dansa. Dansa. Flytta. Flytta. Göra. Göra. Myra. Myra. Långsam. Långsam. Chef. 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 Gris. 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 Gå. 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 Ton. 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 Botten. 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 Tandläkare. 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 Läkare. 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 Ön. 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 Ledsen. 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 Borsta. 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 Chef. Chef. Gris. Gris. Gå. Gå. Ton. Ton. Botten. Botten. Tandläkare. Tandläkare. Läkare. Läkare. Ön. Ön. Ledsen. Ledsen. Borsta. Borsta.
Spela. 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 Fånga. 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 Målning. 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 Mynt. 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 Förmögenhet. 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 Brun. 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 Bok. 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 Kniv. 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 Mun. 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 Varm. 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 Spela. Spela. Fånga. Fånga. Målning. Målning. Mynt. Mynt. Förmögenhet. Förmögenhet. Brun. Brun. Bok. Bok. Kniv. Kniv. Mun. Mun. Varm. Varm. Polis. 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 Ursäkt. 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 Byxor. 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 Rädsla. Rädsla. Rädsla.
Rädsla. Häftigt. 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 Bröd. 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 Axel. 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 Leende. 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 Lyssna. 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 Drake. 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 Polis. Polis. Ursäkt. Ursäkt. Byxor. Byxor. Rädsla. Rädsla. Häftigt. Häftigt. Bröd. Bröd. Axel. Axel. Leende. Leende. Lyssna. Lyssna. Drake. Drake. Besök. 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 Dra. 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 Kjol. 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 Slips. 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 Snabbt. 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 Mänsklig. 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 Häst. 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 Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Tillsammans. Mycket. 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 Gammal. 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 Besök. Besök. Dra. Dra. Kjol. Kjol. Slips. Slips. Snabbt. Snabbt. Mänsklig. Mänsklig. Häst. Häst. Tillsammans. Tillsammans. Mycket. Mycket. Gammal. Gammal. Farbror. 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 Stor. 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 Bomba. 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 Penna. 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 Golv. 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 Tunn. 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 Måla. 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 Fabrik. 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 Sjuksköterska. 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 Punkt. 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 Farbror. Farbror. Stor. Stor. Bomba.
Bomba. Penna. Penna. Golv. Golv. Tunn. Tunn. Måla. Måla. Fabrik. Fabrik. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Punkt. Punkt. Kontrollera. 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 I. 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 Mat. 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 Skal. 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 Blåsa. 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 Hemlighet. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Hög. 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 Gruta. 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 Meddelande. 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 Kontrollera. Kontrollera. I. I. Mat. Mat. Skal. Skal. Blåsa. Blåsa. Hemlighet. Hemlighet. Känna till. Känna till. Hög. Hög. Gruta. Gruta. Meddelande. Meddelande.